we go to a city where there's no bed. Beverly, take me away. Love is forever with you, I mean no shame. Beverly. Jag började ju som DJ då jag var på Sensation White en gång för några år sedan och såg att fan, det här måste jag ju prova att DJ, och bara, det såg så jävla fett ut när jag stod där uppe och spelade liksom. Så jag började DJ och fick spela på lite småklubbar i min hemstad Göteborg då, och sen så ville jag ta det vidare, och då tänkte jag att det man får göra är att göra musik liksom. Så jag laddade ner Logic och började prova skapa musik, och där min största inspiration där var Avicii liksom, som fick mig att bara köra på det här och allmelodisk house som jag gör just nu då. Jag känner mig mest som båda två skulle jag säga. Jag kan inte välja där alltså. Båda är lika feta att göra. Jag har blivit jävligt divig alltså. Faktiskt. Nej, det har jag inte. Jag märker ingen skillnad på att jag har streamat så mycket som jag gjort. Det är bara skitkul att jag har fått så mycket streams. Och det är ju tack vare mina fans. Och det är ju av dem som jag kan ha den turnén jag har nu och spela runt om i hela Sverige liksom. Så jag är tacksam. Bästa festivalminne var nog, det var inte när jag själv spelade faktiskt. Det här var när jag på Summerburst förra året här i Göteborg, så blev jag medbjuden av Tiesto. Så jag fick hänga i hans loge och hela dagen då satt vi där och chillade, och han gav mig massa tips och råd vad jag borde tänka på, och sen så bjöd han faktiskt med mig upp på scenen när han headlinade hela festivalen, och det var helt sinnessjukt fett alltså. När jag inte gör musik så spelar jag hockey på fritiden, dricker bärs på helgerna och hänger med min flickvän på dagarna. Ja, hela det. Gå nu in och följ mig på Instagram och Spotify. Länkarna kommer ni hitta i beskrivningen, så ses vi i sommar. Ha det bäst. Tja!